Hej kompisar! Detta är då den utlovade 2000-subspecialen. Som vi vet vid det här laget så innebär det en Alfons och Egon mashup. Smashup? Mashed potatoes? Ja, whatever. Den kommer inte vara 20 minuter lång dock, men om vi kommer upp i 20 likes på den här videon så kommer det en ny Q&A med Egon alldeles inom kort. Då kör vi igång! Enjoy! Det här är Egon. Idag ska Egon ta med sig Kevin och åka och bada. Oj, nu sparkade lillebror till mig i magen igen. Sluta sparka min fru, skitunge. Kom nu Kevin, vi ska åka och bada. Men pappa, jag kan ju inte simma. Du ska lära dig. Hjälp! Hjälp! Vattnet har gått. Åh nej. Hur ska vi kunna gå på toaletten utan vatten? Ja, men vad säger du Egon? Lillebror kommer ju nu. Hämta skötväskan. Vi måste till sjukhuset. Hurra! Lillebror! Knip ihop, Vera. Du får inte föda i min bil. Vera. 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 Mamma är inte här. Oj då. Aj. Vänta lite lillebror. Pappa är lite dum i huvudet. Ja men vad gör du Egon? Varför åker du ifrån mig? Sluta vara en sån segpropp. Hoppa in i bilen. Men knip ihop benen. Det skulle du ha sagt för 9 månader sedan, Egon. Ja, men vad gör du, Egon? Du måste ju blinka innan du kör. Jag gjorde ju det. Ja, men du måste ju använda bilens blinkers. Den är trasig. Välkommen till vården. Jag skulle skriva in min fru. Hon ska ha barn. Vi ska ha barn, Egon. Vi är gravida. Nej, du är gravid. Det ska inte komma ut någon bebis från mig. Ursäkta mig, släng inte skräp på vår brevlåda, tack. Va? Det här är ju en soptunna. Om den här soptunnan känner sig som en brevlåda och väljer att definiera sig som en brevlåda så har du ingen rätt att säga att hen måste vara en soptunna. Åh, är ni också här? Fru Olsson ska också föda. Hon är uppe på rummet nu. Ja men snälla herr Åberg, varför är inte du hos henne då? Åh, ja just ja. Kom Kevin, de har maskeradkläder här borta. Är inte det där läkarrockar, Alfons? Ja, precis. Kom nu, vi är doktorer. Det här är ert rum. Det kommer strax någon och tar lite prover. Åh, vad fint Egon. Kan vi inte möblera om så här hemma? Va? Nej, det luktar konstigt. Det är du Egon. Det är du som luktar konstigt. Man vänjer sig. Jag är doktor Alfons och jag är här för att ge dig din medicin. Alfons, jag tror inte det var rätt medicin. Nej, det var nog Göstas medicin. Vänta lite. Doktor. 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 Vad? Jag sover naken. Naken fis! Ge henne medicin, Alfons! Ja, jag heter doktor Loftoff och ska ta hand om er idag. Jaha, ja, ja. Ja, hur var det här då? Ja, jo, jag mår bra, tack. Tackar som frågar. Ja, jag har förstått att du hade en knöl som skulle skäras bort, va? Va? Nej, ingen knöl, snälla doktor Tofflaj. Doktor...
Då är det Lofthoff, inte Toffla, tack. Det är en person i min frus mage. Ta ut den. Jo, men det här ska vi nog kunna ordna. Hade du beställt ryggmärgsbedövning? Ja, tack, gärna. Ja, bra, bra. Då ska en sköterska ordna det. Jag ska bara titta till en annan patient. Kom igen nu, fru Olsson. Jag tror på dig. Pressa. Ut med babyn. Ut med den. Gratulerar. Det blev en pojke. Åh, en pojke. Hoppsan, det är inte klart än. Va? Ja. Tvillingar nu igen. Ja. Gratulerar, det blev en flicka. Åh, en av varje. Doktor Lofthoff, du behövs i rum 308. Okej, jag kommer. Fru Olsson, vill du gifta dig med mig? Jag skulle bara ha ett syskon. Mitt barn! Nej! Vänta! Kom tillbaka! Du har inte svarat på om du vill gifta dig med mig. Alfons, vad har du gjort? Gratulerar! Det blev ett hyfsat vänskapt barn. Vilken lång penis! Nej, det där är navelsträngen. Va? Var är penisen då? Va? Har lillebror ingen snorv? Det är för att det är en flicka. Vill du klippa navelsträngen, Egon? En dotter! Kan det inte bli en penis om jag låter navelsträngen sitta kvar? Nej, det fungerar dessvärre inte så. Okej då. Slö. Oj då. Ja, men vad gör du, Egon? Nu flög ju navelsträngen iväg. Jag skulle ju spara den. Kevin, sluta vara i vägen. Doktor Lofthoff, hela äldrevårdsavdelningen har dött i hjärtattacken. Hur är det möjligt? För jag gav dem medicin. Och där, mina vänner, har vi fått veta varför Alfons inte längre får vistas på sjukhus. Nu vet jag inte vad ungjävlarna ska heta, så ni får gärna droppa namnförslag i kommentarsfältet eller på Instagram. Idag tackar vi våra gäströster som var Alicia, Optitech, Loffis Animations och Oscar. Om ni gillar animerat, vilket jag antar att ni gör för annars hade ni inte varit här, så borde ni definitivt kika in på Loffis Animations. Länk till både honom och Optitech finns i beskrivningen. Vi tackar också av fru Olsson, det vill säga Kalle Marre, som valt att gå en egen väg och inte kommer att gästa oss mer. Senaste omröstningen visade även att ni ville ha varför Alfons inte får åka tåg som nästa Alfons-video, så det är den som jag kommer börja på härnäst. Om ni gillar mina Alfons och Egon så lämna gärna en like, prenumerera om du inte redan gör det och kommentera för att det är bra för YouTube-algoritmen och för att det gör Egon glad. Tack för att du har tittat på denna video, så ses vi i nästa. Pudda jag, kompisar! Och kom ihåg!